skålar karotter och fat, då trivs vi som allra bäst. Minne malle måne, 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 då trivs vi som allra bäst. Mohammed! Nattens kyla gör mig kall och stel. Det känns varmt och tyck med en kamel. Geting! Va? Vad var det? Det kom därifrån. Det är därifrån. Sylvester. Ja, fan. Kom ner nu. Han är i trotsåldern. Sylvester. Där, jag ser den, jag ser den. Kom där. Kom, inte kom. En liten kacka. Appa. Vad är det som har hänt? Ge föreningen hjälp oss. Vi klarar oss själva idag. Ja! Ja! Går du? Ja, men det ordnar sig. Jag hjälper dem med dansstegen. Ja! Och jag kan göra minimanimone övningar. Ja, och vi kompar dem. Ja, går du, polismästaren. Jag kilar iväg. Nej, men tack, kära Nio. Ingenting. Gud, vad söt den är där ute. Tack. Ja, jobba på. Ja, det ska vi. Vi kanske inte behöver borsta så länge. Vi kan hålla fallet. Bra. Ja, precis. Rövmaskinen fungerar nu. Ja, utmärkt. Vad är det som har hänt? Nej, det är alltid under kontroll, Eller hur, Christer? Nej, inte riktigt. Discolamporna, någon säck. Jag kommer. Ett ögonblick bara. Sen ska ni få se på en riktig smällkaramell. Titta vad jag hittade! En tårta! Tårta! Vem är det ifrån då? Polismästaren kanske? Aha, var det det han menade med en smällkaramell? Nej, men vad står det? Lycka till! Ni, Omitas Solum. Ambulatum. Äsch. Någon vill bjuda på tårta. Vem då? Det är någon som önskar oss lycka till. Lycka till? Mm. Ja, det kan vi behöva. Ja. Men hörni, det är inte bra att repetera på tom mage. Vi hygger in. Hur många blir vi? Jag är inte hungrig. Och då har jag ändå inte ätit frukost. Ja, det är premiärnerverna. Nej, ingen tårta för mig, för då kommer inte jag ur kostym. Nej, inte jag heller. Jag äter bara godis på lördagar. Så lite egyptisk dimma på det här. Och kanelen, du... Titta repet. Någon måste ha skurit i det. Alla kulisser kunde ha fallit. Vilken tur att ingen blev skadad. Men vem och varför? Nu får det vara nog. Ja. Det är ett jäkla sätt. Vi ska inte ge upp. Inte när vi har kommit så här långt. Exakt. Vem det än är ska han inte få lyckas. Nej. Han ska inte få lyckas. Va? Vad är det med Sylvester? Det är som om han blev rädd för något. Ja, fan. Polismästaren. Va? Du måste fortsätta. Va? Innan det händer fler olyckor. Han kanske är kvar. Jag vill se. Alltså, Maja. Var försiktiga. Då fortsätter
repetitionerna! Vi skulle bara ge en spark i baken. Man får inte säga lycka till på teatern. Han är borta. Vem? Polismästaren. Vi kan inte börja utan polismästaren. Utan polismästaren blir det inget ljusspel. Nej. Ni måste hitta honom. Ni måste. Massor med idéer som vi kan prata om, som vi skulle kunna göra. God jul.